Nej, det var väl en helt okej fotbollsmatch. Tycker vi gör en ganska bra insats. Kanske ska vinna med några mål, kan jag tycka då. Många bra lägen, jag missar några, lite så. Två snygga mål från Martin, framförallt frisparken. De var väl ganska passningsorienterade, spelade många liksom onödiga passningar. De hade många passningar under matchen, men inte så mycket liksom framåt. Så vi fick den här ganska mycket liksom försvarsspel i början av matchen, men tog över mer och mer, skulle jag vilja säga. Bra match, bra motstånd. Tuff match, helt annan nivå på domaren och bedömningen än hemma. Vilket är ganska skönt, det blir lite sådär småirriterat och ändå bra tempo i matchen. Så att, överlag tycker jag var en rätt så bra match. Men trots att domaren hade en ganska hög nivå så blev det både en frispark och en straff. Vi kan börja med frisparken. Jaha, precis. Ja, vi stod väl och dividerade, jag och Simon, lite hur målvakten stod. Hade väl en rätt så bra känsla för att jag skulle kunna få dit den. Så att jag försökte trycka den runt i första. Och ja, vet vi inte, han var på den lite grann, men den gick in i alla fall. Sen så var det straff också? Ja, precis. Jag tyckte kanske vi skulle haft den lite innan där. Det var ganska vårdslöst spel någon gång där. Det var 50-50 vi skulle haft den vi fick istället, men det var lite rättvisa som skipade, så jag försökte väl vänta ut den lite och trycka dit den. Så att, ja, två fasta. Det är alltid skönt att göra mål.